Välkomna till lektion 1, fast egendom och bostadsrätt i moment 6, boenderätt i kursen privatjuridik. Definitionen av fast egendom är jord. Denna är indelad i fastigheter. Det här kan vi läsa i första kapitlet, första paragrafen i jordabalken. Och det betyder att jord är det som är fast egendom. Det är oavsett vad det är för typ av jord, om det är matjord, lera, sten eller om den är täckt med vatten. Allt det här är fast egendom. Fast egendom är indelad i fastigheter som alla har en officiell beteckning i Sverige. Det finns alltså inga nya fastigheter eller ny jord som går att uppta. Till exempel Tyresö strand 1:574 i Tyresö kommun som vi kan se på den här bilden. Fastigheter, alltså jord, kan vara både bebyggda och obebyggda och variera i storlek. Till en fastighet hör även annan egendom som finns på marken, som till exempel byggnader, stängsel eller träd. Sån typ av egendom kallas för fastighetstillbehör. Och den vanligaste formen av fastighetstillbehör är ju just kanske ett hus som någon bor i. Även egendom som mer permanent hör till byggnaden, som till exempel badkar eller spis, räknas till fastigheten och kallas för byggnadstillbehör. Det avgörande för om något är tillbehör är om det är avsatt för stadigvarande bruk. Men om någon som till exempel hyr ett hus sätter in en spis så behöver den inte automatiskt bli ett tillbehör. Det viktiga att hålla reda på med byggnadstillbehör är ju vid överlåtelse, alltså vid försäljning. Vad är det som faktiskt ingår i den här fastigheten? Vad är det som ingår i huset? Så att säljaren inte bara plockar med sig ett helt kök till exempel. Utan om det är stadigvarande bruk så är det byggnadstillbehör och ingår i fastigheten. I fastighetsmildringslagen, FBL, går det att läsa om hur fastigheter kan förändras och nybildas. En ny fastighet kan skapas på tre olika sätt enligt andra kapitlet första paragrafen FBL. Dels så kan det göras genom klyvning. Det innebär att en fastighet som ägs av två eller fler personer delas upp mellan dem så att nya fastigheter skapas och den ursprungliga fastigheten upphör. Om den ursprungliga fastigheten heter A, när klyvningen är klar så finns inte A längre utan endast B, C och D finns. Man kan också göra något som kallas för avstyckning. Det innebär att en del av en befintlig fastighet bryts loss och bildar en ny egen fastighet. Om vi har fastighet A så kanske vi bryter loss en fastighet från A som sen kommer att kallas A2 till exempel. Men fastighet A finns fortfarande kvar. Och det sista sättet kallas sammanläggning. Det innebär att två fastigheter med samma ägare läggs ihop till en och bildar en ny fastighet. Om vi har fastighet A och B med samma ägare och man gör en sammanläggning så kommer en av dem sluta att finnas. Och fastighet A till exempel då innefattar både tidigare fastighet A och B. Köp av fast egendom är ju en betydelsefull affär för både köpare och säljare. Därmed är det viktigt att slå fast vad som tillhör fastigheten och exakt när den byter ägare. Köparen har en skyldighet att undersöka fastigheten mycket noga. Denna så kallade undersökningsplikt finns för att köparen inte allt för enkelt ska kunna komma senare, efter något år eller så, och begära till exempel skadestånd eller vilja ha köpet förklarat ogiltigt på grund av fel. Om det handlar om fel som köparen varken upptäckt eller borde ha upptäckt vid en undersökning, kan han eller hon dock få kräva att säljaren på skadestånd eller få prisavdrag. Om felet är allvarligt så kan det även finnas en rätt att häva köpet. Fastighetsköp är ett av de få typer av köp som måste ingås genom ett skriftligt avtal som skrivs under av både köpare och säljare, ett så kallat formalavtal. Syftet med detta krav är att förhindra förhastade köp och att skapa klarhet i frågan om ett köp har ingåtts eller inte. Det krävs inte att vittnen skriver under avtalet, men det är att rekommendera. Eftersom bevittnandet gör enklare för den nya ägaren att få en lagfart utfärdad. Köpehandlingen måste innehålla vissa ytterligare uppgifter.
Det måste innefatta fastighetens beteckning, priset för fastigheten och en förklaring att säljaren överlåter egendomen till köparen. De grundläggande skyldigheterna för säljaren är att överlämna fastigheten i godtagbart eller avtalat skick vid den överenskomna tidpunkten. Om man till exempel har avtalat att den här fastigheten är i väldigt dåligt skick så är det helt okej. Men har man inte avtalat om något skick så anser lagen att man ska överlämna fastigheten i godtagbart skick. Vad det kan betyda är ju väldigt svårt att tolka såklart. Köparens grundläggande skyldighet är att betala det avtalade priset. Både säljaren och köparen kan vara i dröjsmål med sina grundläggande skyldigheter. Vid säljarens dröjsmål, att man alltså inte överlämnar fastigheten i tid, kan köparen få rätt till skadestånd eller om dröjsmålet är av väsentlig betydelse så kan man få häva köpet. Om köparen är i dröjsmål med betalningen kan säljaren till exempel få ränta på beloppet. Betalar köparen inte i tid har säljaren rätt att häva köpet, men endast om rätt till hävning framgår av köpehandlingen. Så har man skrivit in det i köpeavtalet så har man rätt att häva. Om det skulle vara något fel på fastigheten som vi pratade om tidigare så kan köparen yrka skadestånd, prisavdrag eller om felet är av väsentlig betydelse även hävning. Ska vi prata lite om bostadsrätter också. Att bo i en bostadsrättslägenhet är en väldigt vanlig boendeform, framförallt i städer. Det är ett slags mellanting mellan att hyra en lägenhet och att äga sin egen fastighet. Att äga en bostadsrätt är inte detsamma som att äga själva den fysiska lägenheten med till exempel väggar, golv och tak. Bostadsrättsinnehavaren har bara en rätt att för obegränsad tid nyttja lägenheten, en så kallad nyttjanderätt. En bostadsrätt är därför inte fast egendom utan lös egendom på samma sätt som en tv till exempel. Lös egendom bestäms genom en negativ definition av fast egendom, alltså att allt som inte är fast egendom är lös egendom. Och eftersom fast egendom är jord och en bostadsrättslägenhet inte är jord så måste det per definition vara lös egendom. I själva verket så är det en bostadsrättsförening som äger den fasta egendomen, alltså fastigheten, med huset som lägenheterna finns i. Föreningens medlemmar består av alla bostadsrättshavare och föreningen ägs av medlemmarna tillsammans. Här finns en bild som försöker att visa lite tydligare vad det här faktiskt innebär. Den här gubben har vi som är en medlem i bostadsrättsföreningen. Medlemmen äger en andel i föreningen. Medlemmen har en nyttjanderätt till sin egen lägenhet i fastigheten som bostadsrättsföreningen äger. Och nyttjanderätten i fastigheten är knuten till andelen, vilket betyder att en person som har en större bostadsrättslägenhet i en fastighet i en förening har också en större andel, äger en större andel i själva föreningen. På en bostadsrättsförening ställs vissa krav. Den måste vara registrerad hos Bolagsverket, ha minst 3 medlemmar, den behöver ha stadgar, alltså regler, en styrelse och revisor. Bostadsrättsföreningar kan variera i storlek. Vissa är mycket stora med flera hundra och faktiskt över 1000 lägenheter och medlemmar. Men de flesta är betydligt mindre än så. Det minsta antalet lägenheter som en bostadsrättsförening får ha är 3. Många bostadsrättsföreningar äger flerfamiljshus som ligger i stadsbebyggelse. Bostadsrättslagen reglerar hur bostadsrättsföreningen fattar sina beslut. Många beslut kan fattas av föreningens styrelse. Styrelsen väljs av medlemmarna på ett möte som kallas föreningsstämman som ska hållas minst en gång per år. Vissa viktigare beslut, till exempel vid till- eller ombyggnationer på huset, måste fattas av föreningsstämman själva. Till föreningsstämman ska alla medlemmar kallas. Till varje lägenhet är knuten en röst, oavsett lägenhetens storlek. En bostadsrättsförening har rätt att ta ut vissa avgifter av sina medlemmar. Den vanligaste och viktigaste avgiften är årsavgiften,
som ofta ska betalas månadsvis. Den som bor i bostadsrätt betalar alltså ingen hyra, utan man kallar det för avgift. Årsavgiften finansierar de gemensamma utgifterna för föreningen, som till exempel vatten, sophämtning, snöskottning och annat. Bostadsrättsföreningen är skyldig att hålla huset och tomten i gott skick. Men när det gäller lägenheten som sådan är det bostadsrättsinnehavaren som ansvarar för att den hålls i gott skick. Förutom vad gäller el- och vattenledningar i lägenheten, de svarar föreningen för. Bostadsrättshavaren har även vissa andra skyldigheter. Till att börja med får lägenheten inte användas till annat än vad som avtalats. Alltså är det en lägenhet för att man ska bo i den, så ska man också bo i den och inte något annat. Vidare får inga större ingrepp i lägenheten göras utan styrelsens tillstånd. Sådana ingrepp kan vara att flytta en bärande vägg eller att ändra ledningar för vatten eller el. Liksom hyresgäster måste bostadsrättsinnehavaren se till att grannar inte störs, samt i övrigt göra det som krävs för att bevara så kallad sundhet, ordning och gott skick inom eller utanför huset. Lägenheten får inte heller hyras ut i andra hand utan styrelsens tillstånd. Om styrelsen vägrar att ge sitt tillstånd och bostadsrättshavaren har skäl för att hyra ut lägenheten i andra hand, till exempel på grund av studier utomlands eller något annat, så kan dock hyres- och arrendenämnden tillåta detta. Om bostadsrättsinnehavaren bryter mot vissa av sina skyldigheter kan bostadsrätten förverkas. De grunder som finns för förverkande känns igen från hyresrätten. Det handlar exempelvis om bristande betalning av avgifter, otillåten andrahandsuthyrning eller störningar. Förverkande innebär att bostadsrättsinnehavaren förlorar värdet av sin bostadsrätt, men däremot inte att bostadsrättsinnehavaren förlorar värdet av sin bostadsrätt, men däremot att han eller hon blir tvungen att flytta, alltså att man blir tvingad att sälja sin bostadsrättslägenhet. Föreningen kan då tvångsförsälja bostadsrätten å bostadsrättshavarens vägnar om denne vägrar flytta. På samma sätt som gäller hyresrätt så kan förverkandet inte ske om det som bostadsrättsinnehavaren har gjort är av ringa betydelse, det vill säga är mindre allvarligt. Det krävs ganska allvarliga störningar eller allvarliga brott mot de skyldigheter som finns för att en bostadsrättslägenhet ska förverkas. Det var allt för den här gången. Vi ses nästa gång. Hej då!